för nästa band till rakning, höll jag på att säga, men det var inte det jag menade. Live-karusellen är i full gång. Vi är inne på grupp nummer 2 redan. Och nu kommer nästa band. Kan inte du berätta vad ni heter? Vi heter Dark Acid och är här från Växjö. Och vi finns på Facebook, så... Ja. Ja. Och vad kommer ni bjuda på? Vi kommer bjuda på hårdrock. På hårdrock? Ja. Ja. Det vill ni höra, eller? Ja. Ja? Vad gött. Då så, hörni, välkomna på scenen Dark Acid. Så börjar med att spela en låt som heter Republic of Lies. Sense.